så ber vi att ni sitter kvar i stolarna och håller säkerhetsbältet fastspänt. Lämna också mittgången och nödutgångarna helt fria från handbagage tills vi står helt stilla, parkerade och kapten har släckt skylten med säkerhetsbältet. Så ber vi att ni är försiktiga när vi öppnar bagagehyllorna så att inget bagage faller ut. Så rökningen först tillåten när ni har kommit till ett rökområde. I besättningen vill tacka för att ni har flugit med SAS och Star Alliance idag. Det var trevligt att ha er med ombord och vi hoppas att få se på någon av våra flygningar snart igen.